Alla har nog ett Facebook-konto, i alla fall de flesta. Men hur hade det sett ut om inte internet hade funnits? Vad hade du gjort med Facebook då? Och det är därför vi går ut på stan och kör Facebook in real life. Och det kommer Här! Hej, jag undrar, vill du bli min vän? Va? Vill du bli min vän? Din vän? Ja. Ja, alltså, jag har inte så många vänner till när du blir min vän. Det ska jag. Vill du det? Tack så mycket, det värmer mitt hjärta. Är det någon som vet om man kan köpa slipsar till farten? På Facebook så kan man gilla folks musik och musikstilar och nu tänker vi gilla hans musik där. Här har vi den. Hej! Du, medan du står och frågar mig för ditt trä. Skulle du vilja bli min vän? Nej, jag vill ha 5 gemensamma vänner. Har vi? Ja. Okej, du vill inte bli min vän? Förstår ingenting. Ja, okej. 10 tack. Tack kvittot. Nej. Jag har fått er att inse vad ni egentligen gör på Facebook. Och ni hade inte gjort så här på riktigt utanför internet. Så var gång ni gör en statusuppdatering så är det samma sak som att stå och skrika ute på torg där alla kan höra. Så ni måste tänka efter på vad ni skriver och gör på internet.